22,40 visar att zeta är lika med 4 minus 4i är en rot till zeta upphöjt till 2 minus 8z plus 32 är lika med 0. Genom att sätta in lösningen i ekvationen. Vad ska vi göra här? Det är den som de vill att vi ska göra är att vi ska se till att vänster led är lika med 0. Det var den. Så att de blir lika. Då är det är en rot. Ska vi titta. Z är 4 minus 4i i kvadratserien. Minus 8 z är 4 minus 4i plus 32. Är lika med 0. Om en fråga, det kan man sätta in frågetecken där. Det var en fråga. Det går bra att göra så. Är de lika? Och sen kan vi se. Vi svarar på den frågan sen. Och den här är en kvadrat. Så har vi 4 upphöjt till 2. Har vi 16. Gånger 2. Multiplicerar med 4. Multiplicerar med 4i. Så ser vi det. 2 hela tiden med. Och sen vi har plus. 4 upphöjt till 2, det är fortfarande 16. I upphöjt till 2 är i upphöjt till 2. Är i kvadrat menar jag. Sen vi har negativ 8 gånger 4 där. Negativ 32. Sen vi har negativ 8 multiplicerar med negativ 4 där. Så vi har 4i, så vi har positiv 32i. Plus 32. Det är fortfarande en fråga. Är det lika med 0? Och så ska vi titta om det är sant. Okej. Okay. Så har vi 16. Den här är 16 gånger 2 är negativ 32i. Plus. Den här har vi i upphöjt till 2. Påminnelse bara. Lika med negativ 1. Så den här 16 multiplicerar med negativ 1. Det är också negativ 16. Så jag kan sudda bort lite där. Ah, plus negativ 16 skriver vi här. Så, minus 32 plus 32 är 32i. Nej, nu har det för många 32. Minus 32, bara för den. Sen plus 32i. Nu kommer det plus 32 igen. Är det lika med 0? Så är det. Så 16 minus 16. Där. Jag kan ta en annan penna så att ni blir inte förvirrade att allting går. Negativ 32i plus 32i. Och sen vi har negativ 32 plus 32. Då skriver vi så här. Ja. 0 är lika med 0. Då är det vänsterled och högerled lika. Då är det en rot till den här ekvationen. Bara en rot. Det finns också positiv 4i på den.